jag cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 4 Fall med kvick ut. Sedan nummer 3 Corona Bork utifrån 6 Linges Glide. Där finns också nummer 5 Art Detective och 7 Countess PD. Sedan nummer 2 Felicia Silvåkra och 12 Freddy CK. Där bakom nummer 11 Always Sugar. I ledningen nummer 4 Falm som leder med nummer 3 Corona Bork i rygg, utvändigt är 6 Linges Glide, 500 meter 1:14,3. Som fjärde häst sedan nummer 5 Art Detective, sedan 2 Felicia Silvåkra, 7 Countess PD. I rygg där sedan nummer 11 Always. I rygg där sedan nummer 8 Las Passion. Där bakom är det nummer 12 Freddy Seco, invändigt 1 Bronson. Fyra Falm, längden före 3 Corona Bork, 6 Linges Glide, 1000 meter 1:17,6. Andra par utvändigt för nummer 5 Art Detective. Sedan nummer 2 Felicia Silvåkra och nummer 9 Dollar Dream. I andra spår 7 Countess PD, galopp invändigt för nummer 2 Felicia Silvåkra. Strax ut på sista bort till långsidan. 4 Fall med längden före 3 Corona Bork. 6 Linges Glide. Sedan 5 Art Detective. Diskvalificerad häst nummer 2 Felicia Silvåkra, Agnes Karlsson. Längden är det också 7 Countess PD, tredje spår 12 Freddy Seco, följs i rygg av 11 Always Sugar. Men där framme är det nummer 4 Falm. Längden före 3 Corona Bork, 6 Linges Glide, sedan nummer 5 Art Detective och 9 Dollar Dream. In i sista kurvan så är 4 Falm någon längd före 3 Corona Bork och nummer 6 Linges Glide. Sedan 5 Art Detective fram som fjärde nu då 9 Dollar Dream. Snabb i spåren också nu nummer 11 Always Sugar. Men det är långt fram till nummer 4 Falm som kommer in på upploppet i en överlägsen ledning. Nummer 4 Falm långt ner till 6 Linges Glide och 8 11 Always Sugar. Överlägsen seger här för 4 Falm.